som vi älskar så högt. Hej, manskö, sången och trist. Med en manskö så blir det ju aldrig trist. Hoppsan, hej, sjung för dig som pensionär och kille eller tjej, på publik som vi älskar så högt. Hej!
himlen. Gud låt dig vakna glad, det är ingen dag än. Ingen dag i synesen, ingen måne lyser än. För stjärnorna på himmelen, det pekar. Dum, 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 dum. Och kära far i huset, förederliga män, var snäll och ta fram kruset, det är ingen dag än. Ingen dag i synesen, ingen måne lyser än. För stjärnorna på himmelen, det blinkar. Jag ser på eran skorsten grå, förederliga män, kaffepannan hon är på, det är ingen dag än. Ingen dag i synesen, ingen måne lyser än. För stjärnorna på himmelen, det I'm
Hej och välkomna hit. Vad tyckte ni om tussarna? Var de bra? Härligt. The Lilies. The Lilies. Tyvärr är Percy sjuk. Så vi har fått en ersättare. Han heter Sten Stjernqvist heter han. Ja! Yeah. Och Sten, ifall det är någon som gillar MFF här? Malmö FF, är jag det? Ja, ja. Det är nämligen så. Han spelar ju inte bara keyboard och dragspel. Han spelar ju fotboll också. Och har gjort A-lagsmatcher i Malmö FF. Ja, ah, yeah! Nu ska vi höra. Ja, tack så mycket. Jo, det stämmer. Det är några år sedan. 68 matcher, 54 mål. Wow. Det är nästan i Zlatan-klass, va? Inte långt ifrån. Du, hur många gjorde Björn Ranelid egentligen? Hur många matcher gjorde han? Du får fråga honom, men jag tror han gjorde 67 mindre än mig. Jaha, ja, ja. Men han skryter mycket mer än vad du gör. Ja, och egentligen är det ju jag som är en legend. Ja, det är det ju. Det är du som är legenden. Ju. Nej, knappast. Ja, det är härligt. Mina damer och herrar, vi har kommit hit för att sjunga tillsammans den här härliga Lucia-dag. Igår var det lite blåset när vi hade konserterna, men det gick bra ändå. Folk sjöng riktigt, riktigt bra. Tror ni att ni kan sjunga lika bra? Nej, vad var det någon som sa? Vi kan väl säga så här att vi börjar sjunga Hej mitt vinterland, som är nummer ett i vårt lilla sånghäfte här. Idag är det vinterlåtar som gäller. Så frågar jag så här. Hejsan alla, är ni klara? Ja, det är bra. Nu kör vi vinterland. Ni är med där bak också, va? På med glasögonen. Här kommer vi. Hej mitt vinterland, nu är jag här. Nu är liten frosten i min kyl. Du kallar kvällen. Hej mitt vinterland, se månen där. Den lyser kylig kring på mörka himlapällen. Bjällrans klang du friden stör när vi genom skogen kör. Ovig ut i granens tång, förlåt att vi väckte dig upp. Hej mitt vinterland, du är jag här. Av vinterholiday, nu vinkar stugans ljus mot mig i mitt vita vinterland. Fjällrans klang kommer nu. Fjällrans klang, nu friden stör. När vi genom skogen kör, ovig ut i granens topp, förlåt att vi väckte dig upp. Hej mitt vinterland, nu är jag här. Av vinterholiday, nu vinkar stugans ljus mot mig i mitt vita vinterland. I mitt vita vinterland. Så mycket får ni unga. Ja, när folk frågar var ska ni ha den där Lucia-sången någonstans? Jo, vi ska vara i Mariakyrkan. Mariakyrkan, säger folk. Var ligger Mariakyrkan? Ja, den ligger nere vid Södervärns vattentorn. Ja? Aha! Du menar väl Plaskedammen, säger de. Hur många av er har badat i Plaskedammen? Här är jag en till. Vad härliga tider. Har ni badat oss i kö? Ja, ni ser så rena och fina ut. Så ja. Lasse, jag har badat på Ribban 6 gånger. Ejo! Han är vinterbadare, den där Sten Stjernqvist. Har du varit där idag, eller? Nej, jag hann inte idag. Imorgon kanske.
Ska du bada imorgon? Ja, jag tror ja. Du gör väl så att du kommer ni dit imorgon allihopa till Ribbans kallbadhus, va? Så tar du med dig keyboarden. Ska vi göra så? Absolut. Ja. Så hoppar ni i vannet allihopa så ser ni, oh vad kallt det var. Och så hjälper Sten att hålla värmen där, va? Då sjunger vi Till havs. Till havs, ja, det gör vi. Nu ska vi sjunga vidare. Vi tar nästa sång. Den logiskt sett så är det sjömansjul på Hawaii. Jag kan berätta att för ett par år sedan så var jag på Hawaii. Kan man skryta lite? Ja, och där satt jag och Laila och ett par till och tänkte, när vi kommer i hamn där i Honolulu, då står där en massa hula hula tjejer och dansar. Vet vem som stod där? Pensionärsföreningen stod där. De var lika pigga som svenska pensionärer nästan, som vi har hört om nu. Nu blir det sjömansjul på Hawaii av Yngve Stor. Vad bra. Kör vi pågar. Jag är en ensam sjöman här, långt från svenska kustens skär. Skall jag fira julen här på Hawaii? Här finns ingen smyckad gran, ingen snö på juledagen. Och i solsken i grönbåten är det kaj. Och nu då? Det är julkväll på Hawaii, men jag längtar hem till nord, där i kära nu samlas vid helgens smyckad bord. Här finns allt i överflöd, så jag ligger ingen nöd, men det lindrar i hem längtans glöd. Okay. Klockor ringa, julefriden i Thomas. Klangen bringar ro i varje sin. Det är julkväll på Hawaii, från dess blomsterängda kaj längtar jag hem till vinter och snö. Klockor ringa! Och barabaraba klockor ringa, julefriden in. Klangen bringar ro i varje sin. Det är julkväll på Hawaii, från dess blomstermängda kaj längtar jag hem till vinter och snö. Längtar jag hem till vinter och snö. Och lockarpsbröd. Tack så mycket. Vad duktiga ni är på att sjunga. Härligt, härligt. Nu ska de där grannepågarna resa sig, tror jag. För nu är det tid att sjunga advent. Nu ställer de sig upp, de grannepågarna. Titta nu på de här gubbar. Alla ni gubbar som sitter här är sugna på att sjunga. Skulle inte det vara kul att gå med i den här kören? Va? Ja, det går inte med damer. Det är bara gubbar. Eller vill jag med lite damer också? Det är bara på festerna väl, va? Ja, då är damerna med också. Okej. Okay. Lyrans manskör sjunger advent. Anna, sin konung nu
kan stanna, liksom stora vattenskål. Ljudar evigt Hosianna, Hosianna, Davids son. Shoulders, you
raise me up the more than I can be. There's no life, no life without its hunger. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and fill my heart with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up the more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Ja. Här kommer jag. Hej, Lars Ingvar. Ja, där är Tommy ut. Ja. Hej Tommy ut. Hej. Hej, hur är läget idag? Alldeles utmärkt. Han fyllde nämligen 64 år igår. Ja. Det kan man inte tro. Ja, om nu det är någonting att klappa åt, jag vet inte. Men... Ja, jag får titta på dig. Ja. Ja, 63 hade jag gissat på något sådär. Och ett halvt. Ja, möjligtvis ett halvt har jag. Du... Ja, vad är det? Ja, du är fin idag. Ja, då. Ska du inte fråga om min fina slips? Jag får fråga om din fina slips. Var har du fått den ifrån? Ja, den är köpt hos urmakaren. Jaha! För det går att dra upp. Ja. Nej, men... Ser du? Det är tomten ju. Ja. Jag tänkte tillbaka på... Vänta, ja. Lugna dig. Ja, vad har du för slips? Jag har en randig. Ja. En randig slips har jag. Jag har en orkesterslips. Jaså? Ja, lyssna. Och den tar aldrig slut. Hur länge ska vi stå här då? Resten av konserten. Ja, precis. Den har räddat mig. Det är en present. Från? Ja, den har räddat mig en gång. Jag sjöng en konsert för några år sedan och var brak. Spelar jag nu? Sluta nu. Och var brak förkyld. Ja. Då kunde jag spela med den istället. Så klarade jag den gången också. Ja. Jo, det är en present. Och du vet, present och det är väldigt viktigt, Lars. Har du handlat julklappar? Ja. Ja, vissa. Ja. Har jag handlat. Mm. Ja, var noga, speciellt i frun. Ja, men det är lite svårt alltid med fruarna när de ska... Oh, ja, du vet, det var han mannen ju som hade bröllopsdag precis i samband med julhelgen. Aha. Och han hade glömt den. Oj. Och frun blev vansinnig. Så hon krävde att dagen efter så skulle det stå någonting på garageuppfarten, framför garaget. Någonting som kunde gå från 0 till 100 på några fåtal sekunder. Hon kom tillbaka sen dagen efter och fann ett paket utanför garageuppfarten. Men det var litet. Hon öppnade det nyfiket och tittade. Och det visade sig att det var en våg. Jag tror inte den är så poppis, va? Den är inte så populär. Det sägs att mannen vårdas på sjukhus fortfarande.
Kan det vara någonting att köpa till ens fruar nu, tycker du, eller sådär? Jag kommer en gång, min fru Laila, hon sa alltid så här förr i tiden att när jag frågade, vad vill du ha julklapp? Ja, så var nu lite lyhörd och lyssna vad jag säger i vardagen. Och så kanske du kan komma på någonting så som du kan köpa till mig julklapp. Ja, och jag lyssnar och lyssnar, jag fattar ingenting. Så gick vi la oss en kväll, vi skulle gå och sova alltså. Så säger Laila till mig, alltså, Lasse, ja, vad är det, sa jag. Jag fryser, så sa hon. Hallå, tänkte jag. Värmeelement. Ja! Det köpte jag. Men det var inte populärt det heller, va? Det var nog tur du inte köpte flanellkalsonger. Kanske det tog mig ut. Härligt talat. Nu ska vi sjunga på gatuser. Nu ska vi kyssa tomten. På sidan nummer 4. Jag såg mamma kyssa tomten. Så vill vi höra er sjunga riktigt fint nu. Är ni med? Yes! Okay. Jag såg mamma kyssa tomten, jag. Tänk om våran pappa kommit då. Jag gömde mig i en vrå för att titta lite på ett konstigt stort paket som någon av oss skulle få. Och då fick tomten mammas klapp och kyss. Sedan sa hon, åh vad du är bra. Ingen ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste igår kväll. Yeah! Ja, så mamma kyssa tomten, ja. Tänk om våran pappa kommit då. Jag gömt mig i en rå för att hitta lite på ett konstigt stort paket som någon av oss skulle få. Ja, då fick tomten mammas klapp och kyss. Sedan sa hon, åh vad du är bra. Ingen ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste igår kväll. Ingen ser att det är du, men jag såg att det var tomten mamma kysste igår kväll. Bravo! Bravo alla! Tackar, tackar! Jag har någon fundering här. Ja, alltså, okej, kom igen. Det är så mycket julmat och så. Och så tjatas det mycket om att man ska motionera och så vidare. Då undrar jag så här, va? Om promenader nu är så himla sunda som alla påstår. Alltså då skulle ju brevbäraren faktiskt vara praktiskt taget odödlig. Ja, då har du rätt. Ja. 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 Jo, ja. Och sen då, så tänker man alltså äta hälsosamt och jag menar, valen, va? Den simmar hela dagarna och så äter den bara fisk. Och hur tjock är den? Va? Sen tänker jag på kaninen. Ja, den springer och skuttar och hoppar hela dagarna och den blir bara 5 år. Jo, ja. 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 Och då tänker jag som så här, va? Alltså sköldpaddan. Alltså han hoppar inte, han springer inte och han bråskar, han har ingen bråskar. Han kommer alltid sist och rör sig långsamt. Och han lever i 150 år. Så för tusan, slappna av. Vad lär man sig av dig, Tommy? Ja, dra dina slutsatser själv. Go mod, möden mod och... Mat i rättan tid. Ja, och ät inte för snabbt för då tror man att maten har hamnat i en hung. Ja, det kan vara så, ja. Nej, men... Ät och var glada. Ät lutfisk, ät skinka, ät grisatassar. Gillar ni grisatassar? Bigat. Oh.
Bigat åt jag häromdagen. Ja. Vet ni vad bigat är? Jaja, det är skåningar med som är här. Nu tar vi lite sång tillsammans, Tommy och jag, som heter Stad i ljus. Den är inte med i häftet så ni vet det, va? Men ni kan sjunga med ändå ifall ni vill. Alltså det är okej med all sång på denna också. Absolut. Min resa var mot solen, långt bortom alla slutna rum, där allting är oändligt och alla gränser har för evigt suddats ut. Jag ville se miraklet och höra ord som föder liv, bli muren av en styrka som bara växer när jag anat mitt motiv. Stad i ljus, i ett land utan namn, ge mig liv där allting föds på nytt. Och så när allt förändras, när tiden inte längre finns, så ser jag oss tillsammans. Han slutte enda som vi minns. Stad i ljus, i ett land utan namn, ge mig liv där allting föds på. Efter den här tänkte vi så här. Nej, det tänkte vi inte. Nej, det tänkte vi inte. Det var jag som tänkte och tänker med. Ja. Jag har en undran. Så är julen en typisk svensk företeelse? Ja, det är väl över hela världen skulle jag vilja säga. Ja, den svenska julen är väl i alla svenska fall svenska. Svenska julen är svensk, ja. Mm. Alltså, om man då tänker sig, när man har satt upp adventljusstaken, så är det liksom ett minne från den judiska sjuarmade menoran. Och sen så idag då firar man ju liksom Lucia som är ett italienskt helgon. Inte sant? Ja. Och sen så har vi ju tagit in julgranen. Det är en tysk tradition. Och sen så ser vi ju på julafton ser vi ett underhållningsprogram från Amerika, Kalanka. Eller hur? Absolut. Ja, svenska Kalanka. Och sen äter vi ju risgrynsgröt från Medelhavet. Ris à la Malta. Ja. Och sen, ja, det är inte färdigt än. Och sen så får vi ju julklappar av tomten och det är faktiskt ett turkiskt helgon. Mm. Ja, och allt detta görs för att en judisk pacifist, Jesus alltså, som föddes av en som har sån hijab-bärande moder som Maria, ja, från Palestina. Betlehem då, ja.
Så man kan väl fundera på om julen egentligen inte handlar om att ta väl hand om varandra, oavsett hudfärg och födelseort och ålder och kön och sexualitet och historia, hudfärg och religion och så vidare. Och ja. Tack. Och då kommer jag att tänka på en sak som du har lärt mig. Jaha, vad kan det vara? Jag har lärt dig något. En typisk svensk julsång. Ja. Små grodorna. Ja. Vad kan du om den? Jag kan göra som... Ja. Ja, du menar... Ja. Vill du se mig? Ja. Ja. Ja, det är bra. Det är jättebra. Ja, det är bra. Och, nu ska vi höra, var kommer den ifrån då? Och det är ju en fransk sång. Fransk? Visst. Oppa, kamrat, oppa, kamrat, oppa, oppa, oppa. Det är sant. Ja, men så blir engelsmännen och fransmännen har alltid bråkat med varandra. Ja. Då bestämde engelsmännen för att de kallade det för grenouille, alltså små grodorna. Och så blev det en sång som sen togs upp i Sverige. Och det visade sig att i Frankrike, i Paris, så sen som 2003 när man skulle förnya sitt svenska medborgarskap och sånt, då var man tvungen att känna till just små grodorna. Och det är sant. Så därför kommer vi nu till en typisk svensk julsång som är skriven i Amerika. Ja! Och vilken är det då? Ja, det är Bjällerklang. Bjällerklang! Är ni med på den då? Bjällerklang! Fick ni ihop det allesammans? Ja. Sidan 3, mina damer och herrar. Bjällerklang! Ja, vad bra! Jag slipper hoppa med nu då. Ja. Är ni klara? Yes. Ute faller snö i spildan blacken står och äter lugnt sitt hö när ljudet honom når att scenen lyftes ner och framför slädens lag med oss han sedan ser vi iväg med väldig far. Är ni med? Bjällerklang, bjällerklang, hör det stinglidong. Flingor som du vill blar om i munter vintersång. Följ oss ut, blacken travar på. I hans spår vår släde går, där höga furus står. Vi sitter under fällen och snön omkring oss yr. Och inte född i kvällen i världen hemåt styr. Bjällerklang, bjällerklang, hör det stinglidong. Flingor som nu vilblar om i munter vintersång. Flingor som nu vilblar om i munter vintersång. Flingblom! Tack för att ni är med oss och sjunger om. Är ni lite trötta på gubbarna nu? Vi får många gubbar på scenen. Jag tycker vi tar in tusorna. Mina damer och herrar, The Lilies! Home and ignite your bones.
bones, and I will try to fix you. Dum da ba da ba da ba di da ba dum ba da ba da ba di da ba di da ba dum da ba dum da ba da ba da dum da ba dum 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 dum. Vi går och ser på himlens planeter, den stjärnan som lyser det tre. Om den för oss ville lysa, hur vi skola vandra den vägen igen. Dam da ba da ba da ba di da ba dam ba da ba da ba di da ba di da ba dam da ba dam da ba da ba da dam da ba dam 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 dam. Ser på jordens elände, det mörker som tryckte det heda små. Ack, om den för oss ville visa, hur vi skola söka den stjärnan att nå. Dam da ba da ba da ba di. Hallå? Hej! Vad kul att se er allihopa här. Hoppas att ni har haft en härlig stund hittills. Det har vi haft. Vi tänker att ni ska få vara med och sjunga på en jättefin julsång som alla kan. Den handlar om att tända alla de där ljusen som vi gör just nu. Den finns på sidan 8. Nu tändas 1000 julljus. Thank you.
traditionella låtarna, de är väl fina, va? Hallå! Är du så långt fram? Det är härligt med barnen. Vi har 9 barnbarn nu, Leila och jag. Det kostar mycket pengar att köpa julklappar. Men det får gå. Jag får gå med tidningar på morgonen och sånt. Nej, nu är det så här, på traditionella sångerna så tänker jag så här att om vi slår upp nummer 7 i vårt lilla häfte som man sjöng i skolan när man var liten på Sofielundsskolan här borta till vänster om oss. Där gick jag i alla fall. Och även Tommy. Är det någon fler Sofielundare här? Ja, ett par stycken. Ja. Det var väl en fin skola. Så lärde vi oss den här sången. Raska fötter. Springa tripp, tripp, tripp. Kan ungdomarna den, tror ni? Ja, det tror jag nog de kan, möjligtvis. Är du med? Så sjunger vi den. Okej då! Raska fötter, springa tripp, tripp, tripp. Mamma har så bråttom, klipp, klipp, klipp. Juleklappar lackas in. Dörren stängs för näsan din. Det är bara roligt. Pappa har gått ut på stan, stan, stan. Köper där en präktig gran, gran, gran. Den ska hängas riktigt full. Först en stjärna utav guld. Nötter sen och äpplen. Se nu är ju allting klart, klart, klart. Barnen rusar in med fart, fart, fart. Vem står där i pappas rock? Jo, det är vår julebock. Han har säkert klappar. Snart är glada julen slut, slut, slut. Julegranen bäres ut, ut, ut. Men till nästa år igen, då kommer han vår gamle vän. För det har han lovat. Ja, bravo! Han kommer vårt enda år, vår lilla jultomte. Och nu i år ska vi väl även ha veckans eller årets Linda och Tommy. Linda, kan du resa dig upp? Det är min svärdotter Linda. Jag glömde jag en i micken igår, men idag glömmer jag inte det. Här kommer Tommy också. Vill du sjunga med min svärdotter? Mycket gärna. Ja. Vid en intervju, en julintervju för ett antal år sedan, så Dalai Lama, han fick frågan om vad som förvånar honom allra mest. Hans svar blev människan. Han sa, hon offrar hälsan för att försöka tjäna pengar. Sen offrar hon pengar för att försöka få tillbaka hälsan. Och så är hon så angelägen om sin framtid att hon inte njuter utav nuet. Följden blir att hon inte lever i nuet och inte heller i framtiden. Hon lever som om hon aldrig skulle dö. Och så dör hon utan att ens någonsin ha levt. Men det gäller ju gudskelov inte oss. För nu mår vi mycket bättre, inte sant? Ja, absolut. Visst. Mycket bättre. Tack och lov att jag finns. Se på mig, jag är rasande bra. Ja, jag mår som en prins. Vad vill du ha till middag? Kanske leverpastej. Jag ska städa åt dig. När du faller för mig mår du så mycket bättre. Säg satsar på lyxproduktion just där du brukar bo. Var inte dum i huvudet, det
det är stjärnklart ikväll. Kom och åk, är du snäll, i min snygga rondell. Sen mår det mycket bättre. Min vän, jag ska vakta din oro. Jag är som ett tröstpris till dig. Jag spritar av lycka och filten som du bredde ut om så hos mig. Var har du lagt min mössa? Vill du leva med mig? Och min blomma i mitt vintersnö? Låt mig handplocka dig. Jag är så mycket bättre. Dina sorgen och för min oro har flytt. När jag blev som förbytt blev jag så mycket bättre. Vi är så mycket bättre än vi någonsin förstått. Se på oss, vi mår äntligen bra och vi luktar så gott. Nu ska vi fira bröllop. Det kom plötsligt min sann. Du är varm, du är skön och ditt motsatta kön gör mig så mycket bättre. Du är varm, du är skön och ditt motsatta kön gör mig så mycket bättre. Nu mår jag mycket bättre. Tack och lov att jag finns. Se på mig, jag är rasande bra. Ja, jag mår som en prins. Jag är så mycket bättre än jag vågade tro. När min oro har flytt, när jag blev som förbytt, blev jag så mycket bättre. När min oro har flytt, när jag blev som förbytt, blev jag så mycket bättre. Yeah.
kan falla och himmelen blir grå. Nu när salmen tonat ut, men jag hör de gamla orden i mitt hjärta som förut. Och jag sjunger för himlen, kan det någon mer nå? Hosianna i höjden, sen så börjar jag. Kompongen, härlig låt, fin låt verkligen. Berättade vem som hade skrivit den och sådär innan, jag hörde inte riktigt. Mm. Ja. Just det, vi stod och snackade om det där ute nämligen, jag, Sten och Tommy. Nu ska vi ta en liten sång, eller jag ska sjunga en liten sång som jag hörde första gången när jag var väl en, ja, vad kan jag ha varit, 11-12 år. Och aldrig sjungit den någon gång faktiskt. Men det var min kusin, hon stack till Amerika när hon var ganska ung. Så skickade hon hem lite skivor. Och det var där en bit som hette The Night Before Christmas. Som jag, det var lite country feeling på den. Och nu ska jag och Sten och kören här bakom mig, de granne pågarna, sjunga The Night Before Christmas. Det är kanske någon som känner igen den, jag vet inte. Men vi gör. It was the night before Christmas, when all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. But the stockings were hung by the chimneys with care, and I hope that Saint Nicholas soon will be there. He spoke not a word, but went straight to his work and filled all the stockings, then turned with a jerk. And laying his finger aside of his nose and giving a nod up the country he rose. But I heard him explain, hear the drove of a sight, Merry Christmas to all and to all a good night. It was the night before Christmas, where all through the house not a creature was stirring, not even a mouse. All the stockings were hung by the chimneys with care, and I hope that Saint Nicholas soon will be there. He spoke not a word, but went to his work and filled all the stockings, then turned with a jerk. And laying his finger aside of his nose and giving a knob up the chimney he rose. But I heard him exclaim, hear the drove out of sight, Merry Christmas to all and to all a good night.
gullig liten sång. Tack så ni har. Nu mår jag mycket bättre. Nej, vad ska jag? Nu ska vi sjunga allihopa. Nej, det ska vi inte alls göra, för nu kommer Lillis ju. Nu kommer Lillis och sjunger igen. Då sätter gubbarna sig ner. För de lite motion inför julskinkan. De här fantastiska töserna med Anna, ja, som sitter precis där borta. Det är Anna som en gång i tiden, Linda, var väl Lucia-kandidat när arbetet hade Lucia också. Det var Linda också med. Det är faktiskt 20 år sedan nästa år. Det kan man tro, eller hur? 20 år sedan, är det så länge sedan? Ja, det säger man. Nu ska vi sjunga Rudolf med röda mulen. Nummer 6 i vårt lilla häfte. Känner ni er uppsjungna? Ja, det är bra. Rudolf med röda mulen. Rudolf med röda mulen, heter han ett vanlig ren, som blivit kall om mulen, därav kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra
ser han har sitt inbjus på att han blir led på detta. Det är som man kan förstå. Men en mörk julaftonskväll tomtefaran sa: vill du inte, Rudolf, säg, med din mule lysa mig. Allsen den dagen renen tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg med tomtefar. Men en mörk julaftonskväll tomtefaran sa: vill du inte, Rudolf, säg, med din mule lysa mig. Allsen den dagen renen tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomtefar, lyser väg för tomtefar, lyser väg för tomtefar. Hej, hej. Gamla traditionella sångerna. Härligt, härligt. Tjejer, allsång julen är här. Som har skrivit den här sången? Billy Butt, faktiskt, det är det, ja. Nu ska vi ha en annan sång. Nu är det Lyrans manskör som ska sjunga. Den lämnar liksom här att vi ska ha fångarnas kör ur Nebukadnesar. Jag hörde en gång på, det var Ring så spelar vi en gång, så var det en som ringde in och skulle beställa en låt. Så sa hon så här att jag skulle gärna vilja höra fångarnas kör ur Nebukadnesar, men det ska vara med de riktiga fångarna, sa hon. Och de har vi här nu. Hej, fångarna.
Som vi alla känner till så är ju julen ju faktiskt en högtid för att minnas ett litet barn som föddes, inte sant? Och då har jag en dikt av min idol Tage Danielsson som skrev råd till ett nyfött barn angående i vilken ordning det bör skaffa sig övertygelser. Innan du blir kapitalist, kommunist, monetarist, anarkist, marxist, fascist, terrorist, imperialist, socialist, syndikalist eller rent av folkpartist, så måste lilla du förstå att så snart som du kan gå bör du stultande gå med i det världsparti för fred som går före allting annat. Alla ismer där vi stannat är sekunda, inte störst. Freden måste komma först. Gör den inte det, min vän, kommer inget efter den. Helga natt och helga stund för världen, då guda människan till jorden steg ned.
försona världens brott och synder, för oss han dödens smärta led. Hoppets stråle går genom världen och ljuset skimrar över land och hav. Folk faller neder och hälsar glad din frihet och helga natt. Du frälsning åt oss ska. Frälsan krossat våra tunga bojor och gjorde fri himlen öppen nu är. Ut i en var du ser en älskar broder och ser din ovän ska bli och kär. Från himlen brakte frälsaren oss friden, för oss han ett steg i sin stilla grav. Härligt! Underbart! Fantastiskt! Oh ja, det är som man ryser i hela kroppen. Nu är det snart jul, mina damer och herrar. Och vi ska be att få avsluta på Benny Limos begäran i kören att vi skulle sjunga I'm dreaming of a white Christmas. Han jobbar nämligen i snöröjningen här i Malmö. White Christmas, mina damer och herrar. Är ni med på det? Den står inte i häftet. Vi gör så gott vi kan. Världens mest sålda skiva med Bing Crosby. Okej. Thank you.
listen, and children listen to hear sleigh bells in the snow. Ni kommer att lyssna på oss idag den här härliga Lucia-dagen. Vi förmodar att ni kommer tillbaka nästa år också, va? Ja, är det sagt så? Ja, ja. Ni är välkomna tillbaka allihopa nästa år också. Så önskar vi alla en riktigt härlig god jul med mycket mat. Tänk på sköldpaddan som Tommy berättade om, va? Han levde länge. I'm dreaming. I'm dreaming of a white Christmas. With every Christmas card I write, may your days be merry and bright, and may all your Sosse som har kommit hit idag. Kom ut, mamma. Res dig upp, Alice. Kan du stå upp? Jag vill inte resa sig. Som har tvätt en sån välfogande så. Ja. Emily, har vi glömt? Jag tror du hade gått, Emily. Jag såg det nu. Emily Ekberg, res dig upp. Som spelar orgel. Härligt, härligt. Tack alla goda människor och god jul från oss. Tack så mycket.